It's mukbang time. Vi ska äta idag och prata. Mysigt. Idag är det lördag. Okej, nu ska ni se. Jag har köpt mozzarella sticks. Oj, jag har inget lock på den här. Nuggets, chili cheese, pommes. Jag har maxat. Umami dip. Nej, det här är cheese dip tror jag. Umami dip. Och små morötter, men jag fick inget sugrör, jag får hämta det. Nog länge sedan jag åt Max nu. Jag åt däremot från Burger King häromdagen, jätterandom. Jag äter aldrig där, eller från det. Hallå, vad gott. Det har varit en lång dag. Jag vaknade 6:45, åkte till stallet. För jag hade morgonfodringen. Vilket menar som att man ger alla hästarna mat. Och sen så hade jag då att jag tog ut de hästarna som är i Memphis hage. Sen så har vi varit hos Karls föräldrar med katterna. Så att de får vara ute i skogen, eller skogen, i solen. Lite grann. Och sen åkte jag hem med pojkarna. Gjorde i ordning mig, åkte till stallet igen. För att jag skulle fota med Meffi då. Med Stina heter hon. Som jag har fotat med tidigare. Vilket är jättekul. Vi fotade höstas, i vinter. Och nu fotar vi igen. Det är jättefina bilder. Så jag ser jättemycket fram emot att se resultatet. Små söta. Det känns som att de blir mindre. Max, hallå. Alltså, det finns inget godare än Max. Ni får ställa frågor som vanligt. Så jag ska gå in och kika. Jag kanske ska börja med antidepressiva, men det tar emot så mycket på grund av alla biverkningar. Jag förstår. Jag har ju nu faktiskt i måndags så slutade jag med min antidepp. Jag har ju haft under typ 6 veckor en sänkningsperiod då. Där jag sänker varannan vecka gradvis neråt. Så alltså nu i måndags så var jag på noll. Så att det har varit en lång resa med sänkningen, men jag tror verkligen nu att jag kan, alltså att jag är klar med den här processen. Och jag tror att min depression är borta. Och det trodde jag aldrig att det skulle ske. Men det har varit svajigt och så. Men grejen är, jag förstår att det är läskigt. Man är rädd för biverkningar och allting. Och läkarna säger alltid, eller till mig som det i alla fall, och det är det jag har fått höra, att det blir sämre innan det blir bättre. För att det tar tid för kroppen att ställa in sig på medicinen. Det tar tid att hitta rätt dos. Men grejen är att det är så värt det. Det är liksom det bästa jag någonsin har gjort. För att jag vet inte om, alltså så här, to be real, hade jag varit här utan, om jag hade inte tagit antideppen? Jag vet inte. För att jag mådde så dåligt. Och man måste verkligen lyssna på sin kropp och ta hjälpen för att man förtjänar att må bra. Och det kommer vara tufft i början. Men det är så värt det för att jag, det var verkligen räddningen. Och det har hjälpt mig så mycket. Och liksom är det det ens kropp behöver för en tid, eller en lång period, en kort period, det spelar ingen roll. Kör, alltså för att det är så värt det. Och biverkningar, det är ju liksom så här, de går över. När man har liksom kommit in i det. Och som sagt, det är så viktigt att hitta rätt dos. Så då alla dåliga tankar försvann. Och man kunde bara må bra för en gångs skull. Och det är så sjukt när man kommer till det stadiet. Bara, men jävlar, alltså jag tänker inte de här dåliga tankarna längre. Och jag mår bra, ja, liksom. Nej. Så jag tycker du ska köra. Du är så, alltså, stark. Och det kommer gå så bra. Vad har du för sommarplaner? Mina sommarplaner är ju, vad har jag för sommarplaner? Åka båt. Längtar efter att få vara ute på sjön igen. Eller är det en sjö? Eller är det hav här? Jag vet inte. Sånt borde man ju veta. Jag vill ut med båten. Sola. Vi ska utomlands i juli. Jag, Carl och hans kusin, vi ska till Mallorca. Så det ska bli jättekul. Min bästa vän Ophelia, hon och jag ska åka upp. För att hon ska efter sommaren flytta till Uppsala och plugga. Så vi ska i sommar upp
till lägenheten. Och jag ska hjälpa till med flytten. Vi ska second hand shoppa där och såna här saker. Så det är väl lite det mest som jag har liksom i tankarna som jag vill göra. Men speciellt bara sola. Var ute. Det är det jag ser fram emot mycket nu. Hur går det med träningen för dig? Har du något speciellt upplägg du kör? Ja, så jag har väl ett typ av upplägg med att jag har väl tre, ja. Alltså det pendlar lite från vecka till vecka och liksom vilket mood jag är inne i. Antingen kör jag 2 fokuserade pass, eller 3. Har jag 2 pass så är det en med ben och rumpa och ett med armar och överkropp generellt. Men har jag 3 pass så har jag ben, vad kör jag då? Armar och bänka och sen ett pass med typ rygg och typ kanske att man kör lite mage eller kondition, lite så typ. Rygg, axlar, ja. Jag har verkligen dippade ost med ost. Och sen, det är väl egentligen det. Så att jag försöker ju gymma 3 gånger i veckan ungefär. Och sen utöver det så rider jag. Jag har ju häst och så. Så att jag är ganska aktiv utanför gymmet. För det mesta så försöker jag bara ha kul. Alltså jag tycker det är roligt att träna. Och någon gång jag inte tycker det är kul, men du gör inte det. Du tar en veckas paus. Det är bra för kroppen att träna, vila. Liksom. Och nu under sänkningsperioden har jag varit lite till och från med träningen. Det var någon vecka när jag inte var på gymmet överhuvudtaget. Eller kanske 2 veckor eller någonting. Och då gick jag promenader istället. Ja. Så att jag tar inte jättehårt på det. Kommer det komma en testa alla glassnyheter video? Det måste vi ju göra. Jag har sett nyheter i affärerna och vi måste prova. Det är ju så roligt. Jag älskar glass. Vad gullig fråga. Tror du att du alltid kommer ha ett djur till du blir gammal? När jag säger gammal menar jag typ 80. Alltså jag tror speciellt om man blir äldre att det är något extra så viktigt med djur. För att man kan nog lätt känna sig ensam. Typ att man kanske inte orkar träffa folk för man har lite problem med kroppen och sådär. Då tror jag att det är så här generellt för äldre att jag tror att det är så bra att ha typ en katt. För det är så lätt, man behöver inte gå ut och gå med den som en hund. Och det ger så mycket glädje. Märker jag. Så jag tror nog faktiskt att jag kommer ha djur så länge jag kommer orka. Sen liksom är man jättegammal och inte har möjlighet till att ha hand om det. Det är en annan femma. Men liksom, jag ser mig själv ha en katt när jag är 80. Alltså för att det är mysigt att klappa den när jag håller på att sticka eller vad jag gör. Är du fortfarande intresserad av sydkoreansk kultur och lär du dig språket? Jag började ju med att lära mig koreanska för några år sedan. Det måste vara typ 3 år sedan. Jag gör det inte längre. Det är fortfarande ett av mina alltså bucket list mål att åka till Asien, åka till speciellt Japan och då Sydkorea. Det är liksom drömresemål. Och liksom jag vill prova maten och allt med den kulturen. Jag älskar ju K-pop och så. Men jag är väl inte så hardcore längre att jag vill lära mig språket. Jag tror att hade jag bott på ett ställe där det finns liksom. Det var det att jag pluggade hemifrån och det tyckte jag var lite svårt. För att man har så här frågor så som man inte kan ställa till någon lärare. Utan det var liksom man pluggade på egen hand. Så att jag hade kunnat tänka mig att plugga koreanska. Men då är det så här ifall man kan gå till en klass och liksom lära sig. Det är väl det mest som jag tyckte var svårt. Att när man inte hade det. Men med K-pop så i början var det så att då vill man ju lära sig alla band och grupper som fanns. Och ja, letar hela tiden efter nya grupper och följa och sånt här.
Nu är det nog mer att jag har landat i de som är mina favoriter. Och att jag följer dem mest slaviskt. Jag har inte riktigt tid att spana in alla nya. Och ha koll på alla liksom. För att det tar tid, tro mig. Är man ett K-pop stan, alltså det tar tid med liksom det. Utan jag har ju mina favoriter som jag älskar. Och mina två topp är ju liksom Blackpink och BTS liksom. Dina bästa tips om man vill flytta till en helt ny stad där man inte känner någon. Alltså mitt bästa tips. Ärligt talat. Typ hoppa på en kurs. Man träffar folk om man jobbar. Träffar man folk. Kollegor. Och via dem kan man träffa folk. Ja, som sagt, kurser. Har man någon sport man har kört under sina år, om man ska säga. Börja med det igen. Eller fortsätt med den på det nya stället. Alltså vet man om någon som bor i den staden. Typ såhär någon bekant typ. Skicka ett meddelande. Bara hallå, jag har flyttat hit. Jag känner ingen. Vill du ses på en fika eller en promenad? Det tror jag verkligen att hade varit uppskattat. En av mina närmsta vänner. Hon flyttade hit ganska tätt in på mig. Lite efter mig tror jag. Och hon skrev till mig, bara vill du ta en promenad? Och jag bara, sure, det gör vi. Och hon är en av mina närmsta idag. Så att, det kan jag varmt rekommendera. Men jag tror mycket har typ så här med kollegor. Där kan man nog hitta guldkorn. Om du hade gått i gymnasiet, vilken linje hade du valt då? Alltså ärligt talat, när jag gick ur nian tidigare och sen så började jag inte gymnasiet. Vilket vi alla vet. Om man tänker typ bortsett från mobbningen och min dåliga skoltid, vad jag hade typ kunnat tänka mig göra då. Alltså jag tror typ ärligt något praktiskt, kanske om typ såhär frisör eller något sånt där. Det hade jag tyckt varit kul. Eller typ, alltså kanske typ att man tar någon sån här ganska allmän linje som typ såhär samhälle och sen kan man klura ut vad man är sugen på att göra. Tror jag. Men alltså, det hade ju varit jättekul liksom så här att starta en salong. Så då hade det varit roligt att gå frisör typ. Så det var något att bygga kanske. Jag hade ju en dröm. Alltså så här, jag ska tänka att det var kul att vara så här kriminaltekniker. Jag vet inte vad man går för linje för det, men sen har jag väl inte haft betygen för det. Men hade man gett sig in i det så hade man nog kunnat. Vill man så kan man, säger man ju. Då hade man fått jobba hårt kanske. Men det hade varit jättekul. Vill du starta ett sminkmärke? Du har så snyggt smink. Tack så mycket. Jag ska säga att för några år sedan så var jag alltså nära på att starta en hudvårdslinje. Men sen så backade jag ur. På grund av olika anledningar så. Men jag hade det lite i görningen så att säga. Och sen så hade jag det lilla så här sminksamarbetet jag hade. När jag gjorde lite smink när jag var yngre. Men det är ju. Man hade ju velat göra om det typ. Eller bara generellt. Det hade varit kul att ha ett sminkmärke. Men. Samtidigt. Alla har ett sminkmärke och det känns typ så gjort. Samma sak med hudvårdsmärke, det är så gjort. Sen så ja, man kanske kan göra det bättre om man är duktig på det. Men det är väl just det att det finns så mycket sånt i marknaden redan. Jag satt faktiskt och klurade på det här i bilen idag. När jag åkte hem från Karls föräldrar. Och jag lyssnade på en podcast med en som hade startat ett företag. Och det var väldigt intressant för att jag funderade på. Vad hade jag kunnat göra som inte är liksom det alla andra gör för märken? Klädesmärken är inte lika många som har, tror jag. Jag vet ju liksom bara typ Lina Ahlborg och Alice Stenlöf att de har klädmärken. Så att alltså, göra feta kläder har varit jättekul. Jag älskar ju kläder. Så att det är verkligen någonting. Och typ så här med accessoarer och sånt. Mina
klädkollektionen med Nike har ju varit så roligt att liksom få utforska min stil och göra liksom unika kläder. Så det har varit jättekul, ett klädmärke. Hur mår du? Hur mår du? Ja, alltså så här, om ni följer mig på Instagram så vet ni att det har varit lite jobbigt nu. För att grejen är att jag har under typ 3 års tid haft problem med yrsel. Vad jag antar är yrsel. För att, alltså så här, jag brukar alltid beskriva det som att tänk er typ en tandilning fast i hela huvudet. Att det bara ilar i huvudet, typ som att, ja, men jag antar att det är yrsel och jag vet inte hur man ska beskriva det annars. Flimrar för blicken och det liksom sticker ut i armar och ben när jag får de här millisekunderna och liksom att det kommer så som att det sticker genom kroppen och så här. Och det har gått typ lite i skov, typ hur mycket sånt jag har haft i perioder liksom. Men nu den senaste veckan har det varit jättemycket, konstant, hela tiden. Alltså jag har fått det alltså 30 000 gånger nu i den här videon bara. Alltså det är liksom konstant hela tiden. Och den här veckan har jag liksom bara typ kunnat sitta ner i soffan. Alltså så här, jag har ett aktivt liv och det har varit jättejobbigt och påfrestande att jag konstant är yr och att blicken flimrar och försvinner typ för mig. Och jag vet liksom inte vad det är. Jag vet inte vad det är. Och jag la upp det på Instagram och frågade bara så här: har någon annan av er det? För att jag vet inte vad det här är. Jag fick jättemycket olika så här, tips på vad det kanske kan vara. Typ så här kristallsjuka. Det kan vara någon så här vitaminbrist. Blod, något som är puls. Vad heter det? Ja, skjutsa. Det finns allt möjligt. Men grejen är att vad man än söker på så är symptomet för den grejen yrsel. Yrsel är ett symptom på allt man kan tänka sig. Så att det blir ganska svårt då att hitta vad det är. Men nu har det varit liksom så illa liksom. Och det har alltså det påverkat mig jättemycket. Jag har inte kunnat jobba den här veckan för att alltså det är liksom konstant hela tiden. Och nu har det varit så att trots att jag sitter stilla och ligger ner, jag får det hela tiden, vilket är så jobbigt. Och några frågor om det kanske hade att göra med sänkningen på antideppen. Men grejen är att jag hade det här redan innan jag ens började med antidepp. Alltså redan ett år innan jag började med antidepp. Det har inte med p-piller att göra för jag går inte på p-piller. Ja. Jag har ju ingen aning vad det är. Jo, det var det jag skulle säga, blodtryck. Att det kan vara någonting med det typ. Att... jag vet inte, ifall det är så här blodtillförseln är dålig i kroppen, typ att det är därför det sticker i mina armar och ben, att det är liksom trögpumpat kanske. Eller har jag järnbrist eller har jag B-vitaminbrist, men jag har provat järntabletter, jag har inte provat B-vitamin dock. Men liksom, vad vet jag? Och det är så frustrerande, för att det är, jag har som sagt ett aktivt liv. Och det är liksom, det har ju med säkerhet också, ja, för jag rider ju, jag rider i stort sett varje dag. Blicken, den försvinner ju för mig i någon millisekund hela tiden, vilket inte är jättebra liksom när man rider liksom. Men jag har ju en häst som ska ridas så jag gör ju det. Men det är ju absolut inte det säkraste. Men jag har i alla fall kontaktat läkaren nu, för att nu så här, nu har jag fått nog, jag kan inte ha det. För att det påverkar mig så mycket. Och så har jag fått en tid den 3 maj. Så ska jag komma och de ska ta prover på mig. Och så hoppas jag att det kanske är något svar där. På en gång. Men förmodligen lär det inte vara så enkelt. Jag funderar också på om jag i veckan ska boka in en naprapat. För jag vet inte, så här, det kan vara någonting... typ såhär någon nerv som sitter i kläm eller något som är kotorna. Det kan vara you name it liksom. Så jag tänker att det kan vara bra att både ha liksom det här läkarbesöket där de tar blodprov, kollar mitt vad det heter, tryck, blodtryck eller vad det heter. Så att jag har den biten kollad och liksom gå till en naprapat, kiropraktor eller 17 och se vad de har att säga. Och jag vet också att alltså såhär mina axlar och sånt, de är jättespända och nacken. Det har de varit i flera år, så det kan ju vara någonting med det också. Det är så mycket, vet ni. Mm.
Jag är lite svajigt nu, hur mår det? Jag får väl helt enkelt ta och återkomma om det och så när jag har gått på de här besöken och se om det finns något svar på det här mysteriet. Så får jag köra en mukbang igen då när jag har svarat. Nej men. Det var skönt i alla fall att få filmat en video trots mina besvär, för att jag har saknat att filma, men det har varit att, alltså hälsan har inte varit med mig liksom, det har inte det. Och det är skitjobbigt där. Men det var nice att filma en mukbang i alla fall. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul. Ta jättegärna och tryck en tumme upp om ni tyckte det. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!